jag vill påminna om att ni måste rensa logen innan renoveringen. Jag orkar inte köta fler gånger. Men när ska vi hinna reparera läxan? Snälla Kulle och Rammel, bara gör det nu. Vadå, ska vi göra det? Alla andra skådespelare har faktiskt. Okej, fine. Vi gör det. Det ska vara klart. För 3 veckor sedan. Okej. Okay. Ja, men vi gör det imorgon. Det ska vara gjort idag, annars så tar vi pingisbordet. Ja, men absolut. Såklart. Vi fixar. Hörrni tjejer, vet ni vad? Jag tar pingisbordet nu och så får ni tillbaka det när ni har städat. Ja, den här topsen kan jag ju slänga. De här måste tvättas, eller? Nej, rör inte dem. Den här svetthögen kanske du kan ta hand om. Ja, den här sport-BH:n, den typ står för sig själv. Den här påsen med gamla nycklar som du inte vet vart de går. Någonstans går de ju. Kan du bara sluta vara bland mina grejer hela tiden? Du har ju massor att ta hand om själv. Titta! En toffelhög med massa djurtofflor. Du kanske kan spela teater med dem. 3 lådor med programblad ifrån Medea. Det var inte så många som kommer att kolla på den, eller? Kan du ta och städa handfatet lite då och då? Du kanske kan ta hand om dina små koppar här istället. Det kan jag absolut göra. Ja. Om du kan ta hand om dina torkade premiärblommor. Det kan jag absolut göra. Ja. Men du kanske kan ta hand om dina tallrikar här med mat som typ börjar gå iväg. Ja, det kan jag absolut göra. Ja, kan jag göra. Om du kan ta hand om dina take-away-lådor som också står precis över. Jag säger ju att vi ska gå ut och äta ofta. Ja, men du vill ju aldrig äta där jag vill äta. Nej, men du tar ju aldrig någon initiativ. Du kan ju inte ta kritik. Du hämtar aldrig barnen. Nej, vänta nu, vadå? Vilka barn? Dina? Sorry, jag rycktes med lite. Jag glömde en sak. Ni måste lämna tillbaka klänningarna. Men varför då? Alltså ni har haft dem i ett halvår. Ni måste lära er att släppa taget om föreställningar som har varit. Alltså det får inte bli som när Mikaela prompt ville behålla Simon Reitner. Ja, ni kan hänga ut dem sen när ni har bytt om. Ja. Är vi klara nu då? Ja, det är bra nu.